Nu ska vi prata om något annat. Vi ska prata om klimatet, krigen i bland annat Syrien och Jemen och det politiska läget i världen. Och jag säger välkommen till Jan Eliasson. Tack så mycket. Jag kallade dig för toppdiplomat tidigare. Är det en bra titel på det? Jag menar, du har gjort så mycket och du är utrikesminister och allt vad det är. Ja, diplomat räcker. Ja, jag säger toppdiplomat. Det kan ju få vara mina ord. Ja. Hur är läget? Hur mår du? Allt väl, allt väl. Ja. Vi träffade senast, jag tror det var i somras senast, och då sa du också att du mådde väldigt, väldigt bra. Ja, skönt att vara hemma i Sverige. Reser du fortfarande väldigt mycket? Ja, försöker minska, men så lätt. Jag har en drog i venerna. Det är så. Dras till den internationella scenen. Jag är ordförande i SIPRI, Stockholm International Peace Research Institute. Vi håller på mycket med nedrustning, men också frågor som Iran och Korea. Tillsammans med den svenska regeringen arbetar med Korea. Så det blir en del resor. Jag ska lämna det här med titlar alldeles snart. Men titeln pensionär, hur ser du på den? Sa du pensionär? Pensionär, ja. Pensionär? Pensionär, ja. Ja, det går bra. Ja, det går bra. Du, 2018. Vad ska vi säga om året 2018? Hur såg världen ut när vi klev in i det här året? Ja, på vissa fronter såg det illa ut. Kriget i Syrien rasade, kriget i Jemen rasade. Det var stor risk för krig, eller konflikt i alla fall, kring Korea. Men på alla de här fronterna är det nu en, under omständigheterna, positiv utveckling. Koreafrågan är i en diplomatisk fas. Syrienkriget är väl på sin upphällning, hoppas jag, äntligen. Och Jemen, där har vi haft framsteg. Och jag tycker svenska folket ska känna viss stolthet över Sveriges roll i säkerhetsrådet när det gäller Jemenfrågan, men också Koreafrågan, som visar att vi ska liksom inte tro att vi är för små för att inte ha inflytande. Så på den fronten var det bra. På klimatfrågan kände jag redan i början av 2018 att den där lusten från 2015, Parisavtalet, började avta. Och ekonomiska realiteter pekade på en annan riktning, vilket jag tycker är felaktigt, för att jag tror långsiktigt måste vi leva mer hållbart. Mm. Och sen, vad som kanske var mest oroande i början av året, och där jag inte riktigt fortfarande har min oro stillad, det är ju situationen mellan de stora aktörerna i världen, Kina, Ryssland, USA och Europa. Och där vi i USA och i Europa ser faktiskt lite grann en, inte en kris, men en påfrestning på vår kvalitet i våra demokratier. Mm. Och det har haft effekt också på det internationella samarbetet som har skakats på senare tid. Hur skulle du beskriva den här påfrestningen? Jo, det är ju att vi har fått från Trump framförallt signaler om att lämna viktiga internationella avtal, klimatfrågan, migrationsförhandlingar, handelsfrågor. Till och med mänskliga rättighetsrådet har USA lämnat. Och det försvagar ju den här solidariteten och gemenskapen i världen som vi måste främja. Och där Europa då, som den andra stora demokratiska punkten i världen, går igenom Brexit och dessutom har problem att hitta en gemensam migrations- och flyktingpolitik i högsta grad, stort problem. Och sen dessutom demokratins institutioner ifrågasätts i några länder, Ungern till exempel. Då tycker jag att nu handlar det verkligen om att demokratierna måste visa att vår samhällsmodell är den mest attraktiva. Och i en värld nu där Kina och Ryssland spelar en ganska stor roll, så tycker jag det känns historiskt viktigt nu att dessa krafter för demokrati och frihet ökar i styrka. Du nämnde ju Trump där, som är ju väldigt oförutsägbar i sin utrikespolitik, får man ju säga. Men det är ju en sida av Trump. Sen har vi också Nordkorea-frågan. Hur tycker du att Trump har agerat där? Har det varit bra för den här processen? Hans förhandlingsteknik har jag lärt mig nu. Det är att skrämma först och sen backa och därmed visa sig förhandlingsvillig. Och i det här fallet var det ju nästan en oro för kärnvapenkonfrontation för ett år sedan ungefär. Men det byttes ju till spåret ut förhandlingar, och det stärktes väldigt starkt utav att Nord- och Sydkorea började förhandla själva. För det var ju de som skulle bli offer om det skulle bli krig. Så i Koreahalvön, är det en säkrare plats nu än för ett år sedan? Ja, jämfört med ett år är det klart lugnare nu, därför att man bygger upp ett nätverk av kontakter mellan Nord- och Sydkorea. Det är de folken där som måste föra samman mer och mer och lägga grunden för en fredlig samvaro. Och sen inser väl alla att kärnvapenkrig är fullständigt outsägligt, omöjligt att använda sig av.
Under 2018 då, hur skulle du i stort säga att kvinnors ställning har förändrats? För det är ju en enorm fråga överallt egentligen, men definitivt på vissa platser i världen. Ja, det är inte bara under 2018. Jag tycker den stora trenden och den största hoppingivande faktorn i världen är kvinnors frammarsch. Det ser man i Västafrika till exempel. De sköter där grosshandel och detaljhandel. Presidenter, kvinnliga presidenter i Latinamerika, i Afrika, i Asien. Det är bara i Sverige och USA som vi inte har haft regeringschefer som är kvinnor. Så jag har en känsla att kvinnors frammarsch är den stora frågan. Och dessutom tror jag det blir en ökad självkänsla bland kvinnor som nu tar sig olika uttryck i världen. MeToo-rörelsen till exempel. Mm. Men också den här enorma kampen för mänskliga rättigheter som kvinnor driver. Mm. Och, så jag tycker att det är kanske goda nyheter i världen, kanske främsta goda nyheter. När Time Magazine har sammanfattat året så har man ju nämnt en lång rad människor. En av dem är 15-åriga Greta Thunberg. Hon har ju med sitt tal inför världens ledare fått stor uppmärksamhet. Vad tror du att det betyder för att en ung person som engagerar sig så här? Jag har länge sagt att vi ska inte bara arbeta för unga människor, och vi måste göra mycket mer för unga människor och barn. De far illa i många ställen, inklusive i vårt eget land. Men man ska arbeta mer och mer med unga. Att engagera dem. Jag har gått till mina barnbarns skolor nu och kommer hem föryngrad, säger hustrun. För att jag känner en sån lust och deras engagemang i klimatfrågan, i frågor som krig och fred och annat. De är så naturligt rätta. Och att ta fasta på detta engagemang som finns hos unga måste vi göra. Och Greta är ju en fantastisk symbol för detta. Att hon skär rakt igenom och når miljoner människor över världen med sitt budskap som kommer rakt ifrån hjärtat från en ung människa. Det är ju hennes framtid vi håller på att spela med. Och det är därför de måste lyckas nu i Katowice förresten idag. Känner du som många att man känner sån stolthet? Absolut, över det är jätteroligt. Det är jätteroligt. Hon sa ju på något möte att de beter sig som barn. Som kritik, och då tänkte jag, herregud, det är ju tvärtom. Jag skulle önska att de beter sig som barn när de ska skriva under ett bra avtal i Katowice. Ja, vad tror du då om avtal? Det måste bli bra. Men det är klart att man känner att den här lusten har avtagit som fanns i Paris. Mm. Och vi måste få klart för oss att hållbarhet är en överlevnadsfråga. Det är inte någonting sådär som man gör bara för att göra den rätta saken. Utan det är faktiskt bra för det upplysta egenintresset, ekonomin också, att ha en hållbar grund för vår utveckling. Du, om några veckor går vi in i ett nytt år. Vi går in i 2019. Vad ser du för utmaningar under 2019 för världen? Jag skulle önska att man kommer tillbaka till vikten av internationellt samarbete. Som gammal FN-man så känner jag ju att det är väldigt dystert att grunden för FNs arbete håller på att försvagas. Och har det skett under väldigt lång tid också, den här försvagningen? Ja, jag tror det. Men jag tror om nu FN förmedlar så småningom en fred i Syrien och framförallt i Jemen, och Koreafrågan inte bryter ut, och FN blir den plats där man diskuterar sådana saker som migration och flyktingrörelser, så tror jag vi får fram äntligen att vi måste arbeta tillsammans. Och kanske det viktigaste ordet i världen i år är tillsammans. Och det finns krafter nu som börjar se omvärlden som ett hot. Vare sig det är varor, idéer eller människor. Och jag tror vi måste komma till en insikt om att i denna tid av ömsesidigt beroende så är det en vinstsituation från båda håll att välja samarbetet. Och det står på spel nu, därför att Europa och USA, som har varit de som varit starkast drivande, har backat i det här arbetet. USA drastiskt, Europa inte, men ändå försvagat genom den här utvecklingen kring Brexit, migration och demokratiska institutioner i vissa länder. Du, med ett år så hoppas jag att du kommer tillbaka hit, så får vi se lite hur jämförelse med det du har sagt nu och se hur det blev under 2019. Gärna det. Tack snälla för att du kom hit. Tack. Och var med här i Nyhetsmorgon. Ni kommer ihåg